Ursäkta att jag stör, men jag skulle vilja prata lite om den här. Det är en filmbox med alla våra 6 långfilmer. Och de är digitalt remasterade, som det heter nu för tiden. De har alltså genomgått en teknisk förbättring med hjälp av den absolut bästa teknik som världen kan uppamma idag. Så de är mycket, mycket bättre än de någonsin har varit faktiskt. Ja, det är ju klart att innehållet och handlingen är ju som den alltid har varit, men man ser det mycket bättre. Det är Leif, det är Hajen som finns för mycket, det är Macken, Stinsen brinner, Monopol, den enskilde medborgaren. Och då kan man alltså införskaffa och köpa, eller också kan man streama det, kan man också göra. Och så finns det också på Blu-ray, som det heter. Det är väldigt fint, och då ser man det ännu bättre faktiskt, om man har en sån maskin hemma. Så jag ska själv nu smyga iväg och ta mig en liten smygtitt.